Många tror ju det att Gud bara pratade med folk förr i tiden. Som i det gamla testamentet till exempel så kunde vi läsa om att Gud pratade med profeter och så. De förstår inte att Gud kan göra det idag. Att Gud faktiskt lever. Det är så här att om man finner Gud så kommer man också höra från Gud. Vi kommer känna hans närvaro hela tiden. Han kommer få oss att veta saker. Han kommer prata med oss. Men då måste vi vända oss från all synd. För det är så här att det är väldigt vanligt att de flesta kristna är lurade av Satan och tror att de kan fortsätta synda och ändå vara okej med Gud. Men det går inte. Jag är ett bevis på det. Jag levde i synd. Jag trodde på Jesus. Men jag hörde ingenting från Jesus. Han fanns inte i mitt liv. Jag gick i mörkret. När jag slutade synda, då började jag gå i ljuset. Och det var då jag började höra från Gud. Det är väldigt ovanligt dessa dagar att faktiskt någon har funnit Jesus på riktigt. Det är väldigt vanligt att folk säger, jag är kristen. Men vad är egentligen en kristen, en äkta kristen? En äkta kristen har omvänt sig från all orättfärdighet och lyder nu Jesus. Det är den personen som är på väg till himlen. En ljummen kristen är en sådan som säger, jag tror på Jesus. Ja, men det är så här att även Satan tror på Jesus. Så lydnad är ett krav för att man ska bli räddad. Vi måste hela tiden tänka på det här att ha blicken mot himlen. Och en bonus är ju om man samlar skatter och så till himlen också. Det blir mycket roligare när man kommer till himlen. Som Jesus sa, allt vad ni binder här på jorden kommer vara bundet till himlen. Om du investerar i skatter för himmelriket så kommer du få skatter som aldrig försvinner. För de kommer vänta på dig i himlen. Men om du samlar skatter här på jorden så kommer de försvinna. Så att tänk på detta. Och Jesus väntar på dig. Ge ditt liv till Jesus. Och det menas inte att du bara tror på honom utan du gör även hans vilja. Det största misstaget du någonsin kan göra, det är att inte ge ditt liv till Jesus. Gud välsigne dig.